ska vi till grottorna idag, sa jag. När kan inte nu, sa jag. Ska vi till grottorna idag, sa jag. När kan inte nu som vakt. Ska vi till grottorna idag, sa jag. När kan inte nu som vakt. Ska vi till grottorna idag, sa jag. När kan inte nu som vakt.